Je ferai 6 tonnes, courbant I ligament CA, I ligament CA, et au prix du coex, gorienum punctan 0,3. Och har där lutningen 3, så har jag I', är lika med C multiplicerar med K, E upphöjt till KX. Och I', när det är X är 0, har lutningen 3, säger de ju. Och har där lutningen 3, när X är 0. Det är jätteviktigt att vi kan använda dessa, så har vi först två. Om vi kan använda den här första som vi har fått nu då, så har vi 2 är lika med C multiplicerat med E upphöjt till K multiplicerat med 0. Så den här är 1, så har vi C är lika med 2. Då har vi klarat första uppdraget. Och sen kan vi använda den här andra, som är bra också. Så har vi C multiplicerat med K, E upphöjt till KX är lika med 3, det ska vara 3, lutningen, det är ju 3. Men C2, då har vi K, E upphöjt till KX. Så, är lika med 3, dividerar vi båda led med 2. Då har vi K är lika med K, E upphöjt till KX är lika med 1,5. Ja, vad ska jag göra nu? Det vet inte jag. Det är lite stopp där nu. Jo, då. Nej. Vi har fortfarande K är 0, så nej, X är 0, så K är upphöjt till K multiplicerat med 0 är lika med 1,5. Så vår K är lika med 1,5. Så, det ser ut så här. Y är lika med 2 E upphöjt till 1,5 X.